Vid skridskoåkning så gäller det att trycka skridskon åt sidan snarare än bakåt. Trycker vi den bakåt så försvinner också en hel del kraft bakåt. Trycker vi den åt sidan så kan vi hålla trycket längre i varje skridskoskär och då får vi mer fart framåt. För att vi ska uppnå ett S i skridskoskäret så underlättar det om vi har en slipradie på skridskon på 23-25 meter. Då blir effekten större. Det funkar med längre radie, men det blir alltså inte lika stor effekt. När vi står i grundposition och glider framåt, träna på att lyfta en skridsko rakt åt sidan. Och sen tillbaka. Och sen rakt åt sidan igen, utan att göra ett skär. Det här är för att du ska känna att du lyfter åt sidan, inte bakåt. Lägg sedan till att göra samma sak, men nu ska skridskon vara i isen hela tiden. Tryck skridskon åt sidan, utåt och sen tillbaka. Och sen trycker den utåt sidan och sen tillbaka. Och sen kan du länka ihop de här och göra både till höger och till vänster. Nu ska du träna mandeln. Det här är att träna var du har kanten. Så att var du har din ytterkant och din innerkant. Du åker isär med skridskorna på ytterkant och sen ihop på innerkant. Isär på ytterkant och ihop på innerkant. Här tränar du var du har kanten och känslan över hur du går över in i nästa skär. Nu är det dags att göra riktiga skär. Alltså, tryck åt sidan. För skridskon tillbaka och sätt i den rakt fram. För att det här ska hända så gäller det då att när skridskon har kommit ut så kommer den fram. Och då kommer den fram ganska fort in i nästa skär. Och ni ser på duktiga åkare så hänger foten kvar bakom någon mikrosekund och vilar lite. För att sen snabbt komma fram i nästa skär. Själva spåret i isen ser ut som ett S. Alltså att först åker skridskon ut och sen så åker den in mot mitten igen. Och det är det som gör att du får en längre tryck och mera kraft framåt och inte så mycket kraft som bara åker bakåt. När det är lite nysnö på isen så kan du titta på hur spåret ser ut och träna på att verkligen komma ut och sen så styra in igen. Ett litet fusktips är att använda medvinden. För då blir det lite lättare att få långa skär och få känna att du verkligen kan styra tillbaka. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.